Det som är chockartat är att de bara kan komma och säga liksom att här ska ni ut. Det var för en månad sedan som de aktuella bostäderna fick en ny ägare. Och nu hotas de tiotal personer som bor där av uppsägning. De boende i huset har fått ett erbjudande om ekonomisk ersättning om de flyttar inom en månad. De vill att du ska skriva på ett papper då, men det har vi inte skrivit på. Utan vi har vänt oss till Hyresgästföreningen, men nu vet jag inte vad de säger. Om de kan göra så överhuvudtaget. Hyresvärden har ju alltid en möjlighet att se upp hyresgäster. Så är det. Men sen så är det ju som så att hyresgästerna behöver ju inte acceptera den här uppsägningen. Och då är det ju sist och syvende som så att det är hyresnämnden som är den instans då som prövar den här typen av tvister, som helt enkelt får pröva. Är det som så att det finns en saklig grund helt enkelt för att hyresvärden då ska kunna se upp hyresgästerna, så kommer de ju besluta som så. Men utifrån de uppgifterna som har framkommit i dagsläget till mig här, så ser jag inte att hyresvärden kommer ha framgång i dagsläget i ombiden prövning. Lavendel som har övervintrat. De har tydligen försökt förut, men de har fått nej ifrån Invandrarverket. Men nu hade de fått ja. Jag tvivlar på att de kommer lyckas. Det är så pass mycket som ska byggas om då.